Ja, Jonas, pris som mest effektiv spelare i IFK. Det är en tröst i bedrövelsen. Ja, absolut. Det känns inte alls bra just nu. Varför gick det så här idag? Jag har tyvärr inget svar på det, men jag tyckte det kändes bra innan matchen. Det kändes som vi hade gått igenom det, spelade bra, precis som vi brukar göra innan matchen. Och de spelar ju på det sättet också, men vi får inte till det bakåt och då får vi inga kontringsmål heller. Och det är ju lika dåligt framåt, tyvärr. Ni kom i underläge direkt, men kom ändå i kapp sen, och i början på andra halvlek hade vi förhoppningar om att det här skulle ordna sig. Ja, då kändes det som det var lite go i laget liksom, men sen får de några snabba mål och då känns det som vi går ner oss väldigt lätt idag, tycker jag. Det var milsvitt ifrån när ni spelade mot Eskilstuna mot Guif senast. Ja, absolut, och det, jag tycker inte det ska vara så, för det är ju här på hemmaplan vi ska vara som bäst. Men ja. Du har ingen förklaring nu? Nej, det känns inte så. Man måste gå igenom och, men det sitter väl i huvudet. Du gav oss hopp med ett par riktigt fina mål i slutskedet, och då var ni nära i ett tag. Ja, men det var väl för sent. Vi ska ju inte sätta oss i den situationen överhuvudtaget. Hur kommer man igen efter en sån här smäll då? Ja, det blir tufft, men vi får bryta ihop och försöka komma igen till nästa match, helt enkelt. Vi får hoppas det, och så får vi hoppas att du får fler pris som mest effektiva spelare. Tack för det.